Hallå Dygman, kul här. Nu har jag satt på min GoPro på hjälmen. Det är bara att jag glömde min GoPro-laddare hemma i Småland. Så jag kan inte ladda min GoPro. Och min GoPro är... den har inte laddat. Alltså, den har inget batteri. Och så. Men jag satt upp den här på hjälmen idag. Och denna sätter jag på sen när jag har så här då. Men så. Vi ska köpa en laddare om det finns. Och sen så ska vi åka skidor, men jag vet inte om det kommer synas om jag kommer spela in med den idag. Jag vet inte. Men ja, vi får se. Ja. Okej, nu har jag åkt skidor. Hey. Med GoPro. En dag i Duved. Härligt. Ja, det är ju... Ja, det är bredvid år idag. Jo, men ingen som har i kö. Men nu ska vi på stan och... Ja. Vi ska köpa en laddare om det finns. Och då kan jag spela in imorgon, för vi ska inte åka med idag. Men... det syns. Den här ska du inte ha i den här... Ni får se imorgon när jag spelar in med GoPro, bara hoppas ni längtar. Fan vad jag säger. Syns! Ja, jag fick näsblod. Ja. Jag vet inte hur, men ja. Så är det. Ska vi låna dig? Jag tror jag ska åka skidor imorgon också. Med GoPro då. Nu åkte jag med GoPro utan att filma. Kändes inte så kul. Men ni får kommentera om jag ska ha på huvudet eller åt sidan så här. Det här gjorde jag igår. Ni ser. Men ni får kommentera antingen om jag ska ha på huvudet eller sidan. Nu ska jag ladda den och sen syns. Okej, jag ska bara visa vad jag har köpt. Okej, det här har jag köpt. Jag har köpt en sån här. Och en sån här. Och en laddare till GoPro. Och jag fattade. Sånt här. Jag fattade fan ingenting vad fan man skulle göra med den där jävla saken, hur det skulle sätta igång. Jag har inte vetat det heller, men jag tror jag vet. Jag tror man ska göra så här. Ta bort den. Tar vi den. Koppla in den där. Så. Ja. Sen tar man det. Sen tar man denna och koppla in här. Nu lyser den. Och sen så lossar vi på den. Det är krångligt med bara en hand här. Tar man den och koppla in. Nu ser ni ingenting, sorry för det, men det är ju jag. Det är som att koppla in den där förstås. Sådär. Sen tar man då denna. Och. Där. Så ska det bli rätt. Åh! Ladda den då, det är fett gött. Och jag kan ju ladda min mobil och iPad här också. Men iPad är där nere. Men i alla fall, det betyder att jag kan spela in den bästa dagen imorgon. Jag tror det är den bästa dagen. Här är min iPad, jag har min skol-iPad. Det är för att imorgon,
9:40 ska jag gå till torget. Ska jag möta ett par killar, ett gäng där. Och... wow! Jag vet inte hur man stannar. Det stannar av sig själv. Det är så här, upp på ett berg. Där hänger den lina som går över någonstans, jag vet inte. Och sen så finns det en liten sele där som jag har på mig. Och sen ska jag hålla så och typ åka med så här, alltså över en lavin. Och det, jag sa det är sjukt läskigt. Ja, det går 60 km i timmen tror jag. Och sen är det typ 100 meter, jag kommer inte ihåg eller någonting. Fett läskigt. Och då ska jag ha på mig hjälmen och sen GoPro på och filma. Så ja, men det är... och sen får ni se när jag åker skidor om vi nu gör det imorgon. Det tror jag nog. Så, bästa dagen imorgon. Och sen så ska vi bada också. Så ni får se en liten äventyrsbad med detta. I Åre. Men ja. Och nu har jag ingenting att göra. Så det här var en sjukt tråkig video. Jag vet, kort. Jag är också kort. Men ja. Vi ses i nästa video. Så tack så mycket för att ni har kollat. Lilla kommentera på hur ni är med. Så ses vi i nästa video. Ja. Tack för oss imorgon. Shout out. Hejdå. Varför funkar det? Vänta lite. Jag vill bara, har ni testat här? Om ni har typ lite spaghetti så här, inte kokt eller någonting helt hårt, ta den, bryta av en liten bit. Sen stoppar du i munnen. Eller, ja, ganska liten bit. Eller, små bitar. Tre små bitar. Stoppar du i munnen. Kan du göra typ så här. Ja. Oh. Eller typ så här. Och sen så ligger du där och du bara... Det kanske inte låter som det, men jag tycker det var en bra idé. Jag vet någon annan har hittat på det tror jag, men ja. Jag kom på... alltså... nu har jag säkert gjort det innan, men det var så jag kom på det. Yes! Imorgon! Och då, alltså jag bara längtar så jäkla mycket till imorgon, för jag ska åka den där liran! Hejdå! Några undrar bara varför jag gör så, alltså nu alltså vänta förlåt, alltså jag måste sluta nu, men alltså några undrar ju hur jag gör det här. Det står i beskrivningen. Klicka. Om du har mobil så går det bara. Tja. Nej, jag skämtar bara. Nej, lägg av. Vad fan var det där för jäkla skit?